ner telefon för helvete, Rona. Sorry, sorry. Nu är jag färdig. Ja, vad ska vi göra idag, Anna? Vi ska prova att rida med enbart bett och tyg. Men det var väldigt bopsigt. Alltså, våra hästar är tomma idag. Det har kommit snö, där har min påpälsning. Jag vaknade upp och bara, nej, nej. Alltså, jag gick runt och bara, nej. Nej, men nu har jag typ vant mig. Det är alltid så, samma visa varje år. Först får man lov att vara lite bitter i en timme eller så. Sen så, ja, det är inte så mycket att göra. Nej. Men vi ska i alla fall prova det här. Och det ska bli väldigt spännande. För jag tänker att antingen så kommer Tage vara en sån som bara, ja men tackar, håller kvar bettet hur bra som helst av sig själv. Att jag kan rida på långa tyglar utan att han släpper det. Ja. Eller så kommer jag få ha kontakt hela tiden. Det är väl antingen eller. Precis. Jag hade egentligen velat prova att hoppa ett språng också. Mm. Men jag känner att... Det är ju ganska snö. Ja, det är lite risky. Vi får se hur det går med ridningen då. Men vi ska testa i alla fall. Ja, det ska vi. Trance time. Ja, nu hoppas jag att han inte smiter. Men vi är ju i en paddock. Så att han kommer inte så långt i så fall. Våra hästar har varit lite bångstyrre då i stallet. Alltså de är helt tokiga nu när snön har kommit. Och ja. Boppen har ju vilat så länge nu. Så han har sån jävla överskottsenergi. Oj. Hoppar, trippar runt hela tiden. Han brukar vara liksom jättestilla och snäll i stallgången. Nu är han helt tokig och tag. Han har också varit helt tokig runt på senaste dagarna. De måste ha känts av att det skulle komma snö idag. Ja men kanske. Hör du gott då? Han fattar inte. Han bara, men hallå. Det ska ju liksom resten av tränset på också. Ja. Det här ska jag prova att släppa så får vi se vad han gör. Ja. Nej. Det är ju inte så konstigt att de liksom släpper bettet egentligen. För att det är lite så vi gör när vi tränsar. Ja, och när man tränsar av, ja. Ja, tränsar av menar jag. Mm. Så, nu ska vi se. Du får ta över grimma. Mm, nej. Dags att sitta upp. Nej. Känns det läskigt, Anna? Ja, men jag skrattar på pannan. Ja, den är hal nu, ja. Nej, gör inte så. Okej, nu ska vi se. Nu gäller det att ha kontakt till bettet hela tiden. Ja, och jag som är sån som gärna släpper kontakten för att jag vill ge hästen så mycket frihet som möjligt. Det här måste ju vara väldigt bra träning för sådana som har lite svårt att hålla kontakten. Ja, men jag är ju lite sån att jag såhär, ja men, vill hoppa så lätt som möjligt på handen. Ja, men det är ju vi båda. Ja. Vad är ditt första intryck så här långt, Anna? Alltså, det känns bra. Mm, det gör det. Han verkar trivas väldigt bra. Nej. Det. Man märker ju direkt om det hamnar för långt ner från barnen. Ja. Då märker man att du har släppt kontakten. Ja. Oj, vad du... Nej! Det är haltring istället. Japp. Tagen bara, skönt. Ja, då blir det halsring nu då. Det gillar du, tagit. Alltså, det roliga är att han kan liksom inte stanna. Nu håller på typ jäspar eller sådär. Gapar han bara, men du har inget i munnen. Lurad. Japp. Vänster. Tagit på nej, höger. Vad håller du på med munnen, Tage? Ja. Höger. Det roliga att jag styr. Bara vänster, höger. Nu är jag pigg. Nu så, börjar du bli tjusig. Tjusigt. Han springer fort. Duktig kille. Nu är det galopp med bettet i munnen. Han är så försiktig i snön. Ja, jag ser det. Nu är det läsk jacka här. Ja. Hur känns han, Anna? Ja, han känns väldigt försiktig för snön, men ja. Annars känns han ganska fin. Mm. Ja.
Nu är han inte lika tjafsig. Nu ser han fin ut. Va? Nu ser han fin ut. Ja. Ja. Jaha. Frustar han ur tygen och mun? Det här var skönt va, Tagis? Ska vi se vilket? En avbrott i skritt. Mm. Stäng, stäng. Alltså. Då är han. Mm, duktig du är, Tagis. Hur tyckte du att det gick nu då, Anna? Alltså, med Betty i munnen så tyckte jag att han blev lite tjafsig. Mm. Lite försiktig i gångarterna. Mm. Men jag tror att anledningen till det är just för att han har bettet och kanske inte känner någon hel stabilitet. För det är väldigt svårt att hålla liksom, här har han kontakt i bettet. För alltid, ibland så kan han ju sjunka ner lite grann i formen och ibland så blir han högre. Ja, och då blir det ju kortare tygen när han är högre. Och så. Ja. Mm. Så det var lite, eller det var ganska svårt. Ja. Men sen utan bett, han bara, då tar han för sig mycket mer i gångarterna och ja, men då hade han ju inte bunden att koncentrera sig på, så jag tror att det är det handlar om, ja, det så, handlar om idag. Det är så väldigt fint ut då. Mm. Men det var kul att testa, jag tänkte nästan att det skulle gå bra, för han är ju väldigt lydig och liksom, ja, okomplicerad, man ska säga. Ja, men han är så rolig ibland också, för då kan jag liksom, ja, men om jag ska svinga åt ett håll och så sitter jag liksom och verkligen borrar ner sittbenet och han bara, jag tänker inte gå åt det hållet du vill, så går han bara så här. Ja. Du är lustig, kurre du. Ja. Men jag, oj, nu fick jag hicka också. Jag tyckte ändå att det kändes bra. Mm. Och han är ju inte helt igång än heller, så det är ju inte så lätt. Han är ju inte så mjuk och så som han brukar vara när han är helt igång. Precis. Alltså man har haft en liten skada och sådär. Ja. Men vi ska ta och filma en film där vi bara rider i halsring också. Bara utan sadel menar du? Ja, det tycker jag. Jag tyckte det var så bekvämt med sadel. Ja, men... För utan sadel, då ska man säga koncentrera sig på att man ska sitta normalt också, inte sitta så här. Ja, jag vet, men det är det som våra tittare önskar över. Jag gör det, vet. Kan du inte önska det med sadel på? Nej, jag skojar. Ska vi ta och avsluta med dagens fråga? Ja, och den är, vart har ni köpt era rosa glittriga grimmor? Eller discogrimmor. Discogrimmor, ja. Vi har köpt dem på GKs, Ullared. Det gjorde vi i somras, va? Ja. Så jag vet inte om de finns kvar, men då fanns de i alla fall lite rosa, lila, blått. Jättefina tycker vi, och såklart skulle vi ha rosa. Ja. Ja. Och den som tycker att taget inte passar i rosa. Ni passar inte heller i rosa. Nej, jag skojar. Men vi tyckte de var roliga i alla fall, men jag vet att Höx också har haft. Ja, det brukar finnas på lite olika ställen. Ja. Men om ni ska till GK så checka in där, så kanske ni hittar. Gör det, för jag tycker om dem väldigt mycket. De är så gossiga också. Ja. Mm-mm. Men vi hörs igen i nästa video. Det gör vi. Hej då. Hej då.